Härligt! Ännu en riktigt fin liten abborre på shadowbait. Och den har tagit stjärten. Någonting som man snabbt blir varse om när man fiskar med de här shadowbaitsen, det är vilken stor betydelse den här trailen har. Och det som är viktigt att veta med de här trailersen, det är att trailern, den kan både, kan man säga, öka på och minska betets eget rörelsemönster. När det här shadowbaitet simmar genom vattnet, då har det en egen frekvens som är beroende av hur det här betet ser ut, hur stort det är, hur stor den här skeden är, hur skeden är bockad och så vidare. Och när ni sätter på en trailer på det här betet, då kan ni antingen förstärka eller förändra den här rytmen. Och ibland när man sätter på trailers, då känns det som att betet går väldigt dåligt. Det kanske inte får den här karaktäristiska gången när skeden liksom rör sig jättelätt. Från den långsammaste hemtagning till att man kanske börjar öka på tempot lite grann. Och då kan det vara för att man har satt på en jig som har en simfrekvens som inte harmoniserar med bladet. Den här simfrekvensen gör helt enkelt att shadowbaitets egen rytm, det störs. Men det finns också kombinationer när man får en simhastighet och frekvens på jiggen som är väldigt lik den för det här shadowbaitet. Och då kan det vara att simrörelserna helt enkelt bara förstärks. Att det är jättelätt att få igång på det här betet och det rör sig superbra vid låga hastigheter. Så vilken trailer är då bäst till ett shadowbait? Ja, det finns ju som vanligt i fiske. Det finns inte någonting som är bäst. Det är olika vid olika situationer. Men jag själv har en liten favorit som jag tycker fungerar väldigt bra allround. Och det är den här lilla Sikwiben. Och nu ska vi sätta på en ny och så ska jag visa lite om varför jag tycker den är så bra. När jag är ute och kör abborre, då är jag alltid med mig en gedigen låda med små jiggar. Som dels såklart går att jigga med dropshotta, sätta som trailer till de här shadowbaitsen och liknande. Och nu som sagt så körde jag den här lilla 7 grams däck shadowbaiten. Det är min favorit här i skärgården. Den går ju ganska grunt och enkel att hålla ovanför växterna. Och nu har jag fått faktiskt rätt mycket fisk och det är på den här storleken. Det här är alltså en Sikwibe. Och ska man använda den på ett shadowbait, då tycker jag att man ska kapa av huvudet en bit. När man kapar av huvudet så fäster den bättre här framme på kroppen. Den spricker inte, den sitter bättre. Det finns också ögon på de här betena som annars bara riskerar att lossna när man sätter dem på en så här stor förankringspunkt i jiggskallen. Så den tar jag bort. Men det som är kritiskt när man klipper av den här Sikwiben, eller kritiskt, det som man kommer märka om man börjar fiska med en sån här jig, det är att beroende på vart ni klipper den, hur lång den här trailern är, så kommer den simma på ett annorlunda sätt på den här shadowbaiten. Så att när ni klipper till era trailers, beroende på hur långa de är, så kommer ni förstärka eller förändra till exempel lågfartsegenskaperna på shadowbaitet. Och den här Wiben, skulle jag säga, den är inte en jig som förstärker de naturliga simrörelserna på den här. Som bäst skulle jag säga att det är Dex shadowbaitet. Det simmar med någon nästan lite rak skärt som är ganska kort. Då simmar den jättebra. Bara man liksom börjar peta på den så börjar den här skeden att röra sig. Men jag tycker att den här Wiben är bra. För jag vill inte ha de här alldeles för monotona rörelserna när betet rör sig liksom perfekt så fort man tar hem den. Utan när jag använder Wiben, då får jag ett bete som bladet flattrar lite. Det kanske går igång, det slår en meter, det pausar, det dör av. Den här jiggskärten, den rör sig väldigt frenetiskt, den rör sig hela tiden. Men det blir just det här oregelbundna i den här kombinationen. Och jag har hittat i alla fall att det här är en riktigt bra allround kombination tycker jag. Och jag kör gärna lite sån här, lite ljusare färger brukar fungera väldigt bra för mig. Den här vita har varit jättebra med de här lite mer solida färgerna på trailersen. Så jag tror att jag kommer fortsätta med det här. Det här är en väldigt bra trailer tycker jag. Som sagt, ett väldigt annat bra fisketips, det är att sätta en sån här sax som man alltid har en på sig i fickan i ett sån här gummibandsnöre. Klipper ner huvudet här lite grann.
Så, ska vi se. Spar vi den här lilla jiggresten. Slänger när vi kommer hem. Nu ser jiggen ut så här. Och sen är det bara att trä på den på det här lilla chatterbaitet. Och ska ni göra som jag, fiska 7 gram stex chatterbait med en liten vibe. Klipp inte trailen för kort, då tycker jag att den simmar inte som bäst, utan klipp den precis bakom öronen. Eller ögonen, inte öronen. Klipp bakom ögonen. Så här ser den ut. Min allround trailer som jag använder som allra mest till de här Dex chatterbaitsen. Den fiskar riktigt, riktigt bra. Pröva gärna det och så skitfiska på er.